detta? Din mamma. Filma. Du som troget har följt min härskarin i alla dessa år, varför står du här ute, utanför porten helt ensam? Vill Medea ej ha dig i sin närhet längre? Du som har tillsyn över Jasons barn, vet nog av ålder att den trogne tjänaren förkrossas av allt ont som övergår hans härskap. Och för tungt var mitt betryck. Så därför vill jag sjunga för jord och mark. Har hon inte slutat gråta än? Tror du jag som låter barnen lida när han nyser agg mot deras mor? Glömd blir en gammal kärlek för en ny. Han bryr sig inte längre om huset. Barn! Gå in nu! Allting kommer att hålla sig! Efter er, fan med det! Jag armas som plockas av kvar utan gräns. Ve mig! Låt mig bort. Där hör ni. Mor har fått ett utbrott. Spring upp. Och det gör så ont i mitt hjärta, så ont. Förbannade barn. Må ni följa er far och hennes hus i fördärvet. Så gräsligt av dig, Miria. Att låta ditt hat gå utan barn. För mig vore döden befrielsens stund. Min räddning från tillvarons pina. Jag hat du bär mot din mål. Jag fördömer dig och dina två söner till landsflykt. Du kommer inte in i riket så länge jag tror. Och vej! Då är jag räddningslös förlorad. Fienden jagar mig med fulla segel. Jag fruktar vad jag öppet vill bekänna. Att du vill döda min dotter. Allt pekar därpå. Jag tror det är ännu mindre nu än förr. Du ödslar min tid! Ah!
Jason! Jason, din svikare! Hur vågar du ens komma hit efter du gift om dig? Jag såg det ofta och jag ser nu ursinnigt ont som ej kan botas. Jason, vad stackars barn. Hur kan du låta dem lida genom att låta kärleken välja nya vägar? Vem i sitt sinnesfulla bruk skulle vilja starta familj med en kvinna vars psyke är svagare än en hamster? Det finns bara en sak som måste göras. Där måste finnas ett vapen. Ande, vad ska jag göra? Finn det i ditt sinne. Allting är relativt. Wow! Var? Jag ska bara gå iväg på ett snabbt ärende. Jag kommer tillbaka om några minuter. Jag såg vad du gjorde. Shit. Bit. Vad får du för våra barn? What you say, what you say, what you say, what?